Vet du varför björnen fick sova utomhus hela vintern? Nej, jag har ingen aning. Jo, han hade tappat sitt ID-kort. Ha ha ha, ho ho, ha ha ha, ho ho. Vet du vad man vinner i sport en gång? Nej, det har jag inte en susning om. En vandringspokal. Ha ha ha, ho ho. Ha ha ha, ho ho ho. Imorgon tänker jag flyga till solen. Oj då, är inte solen väldigt varm? Nej, inte alls. Vi flyger på natten. Ha ha ha, ho ho. Ha ha ha, ho ho ho. Igår vann jag 400 meter häck. Grattis. Var ska du plantera den? Ha ha ha, ho ho. Ha ha ha, ho ho. Jag har beställt en resa till Cypern. Nej men vad trevligt. Är det en överraskningsresa för flickvännen? Ja visst. Jag ska ringa och berätta det när jag kommit dit. Ha ha ha, ho ho. Ha. Ha, ha, ho, ho, ho. Vill du äta middag med mig? Ja, gärna. Gärna tycker jag inte om, men är det okej med pannkakor? Ha, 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 ho, ho. Ha, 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 ho, ho.